Tjenare, tjenare, vad kommer det här? Välkommen till min lilla Let's Play av Minecraft Story Mode. Yeah. Yes, jag får hoppas på att någon där ute har väntat på att just min Let's Play ska komma ut. Om inte, finns det säkert någon som vill se den ändå i och med att det är Telltale och... Ja, det jag gör kanske inte en annan människa valde att göra. Just saying. Nej, men vi ska fortsätta här med episod nummer 3, vilket heter The Last Place You Look. Det är sista platsen jag inte hittar. Ja, det skulle väl vara om jag typ skulle ta fram... Inga selfies. Men om typ ta en spegel och titta i mitt eget rövhål, det är väl kanske väl sista stället jag skulle titta. Men vi... Det kanske inte är det som är tanken. Skitsamma, nu kör vi. Fan hände där? Har även en kopp kaffe som vanligt. Nu kör vi. Previously on Minecraft Story. It is said that within every loss, every challenge, Lucas! And every failure, there is a gift. When revered heroes are lost, we find new ones in our friends. When faced with a mind-bending problem, we find a way to rise to the occasion. And when our band of unlikely adventurers are tasked with saving the world from the coming storm, they will bring together the bravest and the brightest to stop it. But finding the last and most elusive member of the Order of the Stone and his legendary Formidabomb would prove their most perilous mission yet. For some would rather our hero's story end here. Shutting the door on their adventure forever. But like all doors, when one closes, another is bound to open. Stop him! Ja just det, förra avsnittet gick vi på jakt efter en You will pay for this, come back and fight. You won't get away with this. I förra avsnittet gick vi på jakt efter den där superbomben, eller vad det nu kallades. I don't really remember. Nej! Oh no! You're out of the way! Everyone okay? That was weird. Someone say something. Someone say something. Hamburger? Donkey? Pants. Floor. Okay. Alla låter normalt i alla fall. We need to find Soren. Lore. Yeah. Fan vad underbart det känns att vara tillbaka till ett tv-spel. Maybe we should focus more on... Vart drog texten vägen? What? How did Ivor beat you? You don't look so good. Look so good. Thanks. Nu texten tillbaka. I didn't mean it like that. Du ser för jävlig ut. Den ska också börja köra när jag går ut på krogen. Gå fram till brud och bara. Vet du vad? Du ser för jävlig ut. I'm not trying to freak you out. Oh. I'm a little bit freaked out right now. Let's keep this between us. Let's keep this between us for now. För fortfarande, om andra får reda på det. Om andra får reda på det, då kommer det säkert bli så här värsta dramatiken och hon kommer bli utstött och sen, ja, jo. Ni har väl sett zombiefilmer förut? Hoppas jag. Ja, just... We can't afford that right now. If it becomes more of a thing, I'll tell everyone. Precis, om det blir allvarligare och hon inte riktigt har något val, då kan vi ju berätta för de andra. Utöver det? Nej. Hey guys, I have an idea. Ja, vad du för idé nu då? Okej. Magnus, help! Well, all right, but I have another idea. Is it yelling for Illagard?
Sesam, öppna dig! Det kan funka. Not anymore. Look, they aren't coming back. We have no idea where they are. Don't be this beat. We don't need them. They won't abandon us. Abandon us. Abandon us. Engelskan igen. This. Ooh. Flint and steel? I don't get it. It's not. That's not what I meant to pull out. Hold on. Annars kan han ju faktiskt bränt upp bokhyllorna. Ja, den där har väl kanske lite mer nytta. Nytt av. Just saying. Looks like it might be broken. Here, let me see it. And chill down, för fan. Det kommer gå av, det kommer gå av. Sluta. What's your problem? You want to get the sock? Do you mind? What's your problem? I just want to see it. You can see it without touching. Precis. If you can't get it to work, it's working fine. Oj, oj. What the hell is going on? Soren. Soren? Find him, Jesse. Maybe he can help us. Maybe, baby. Who knows? Okej. Follow the white glow. Ja, men vart är det vita ljuset då? Jaha. Det blir starkare ju närmare jag är. Nej. Här. Är det någonting här? Nej. Men alltså det här lyser så starkast. Är det någon av dem som är sår? What? Nej. Men det här är lyser starkt. Jag antar att det är någonting med det där hålet. Jaha, och nu är plötsligt. This is the spot. It has to be. Men ska vi typ gräva oss igenom golvet eller vad är planen ut? Get ready to dig, people. Who knows how far down that goes? Det var verkligen det som var planen att vi skulle gräva oss. We're digging, get over it. Sure. Let's just give up. Anyone have a better plan? Ja, bränner ner bokhyllorna med. I know. I just need. Bränner ner bokhyllorna med flint och stil. Aha. Tomahawk chop. Vilket jävla karateslag han hade. Okej, nu gräver vi. Vilket jävla digging-montage igen. Jävla gräva du. Snabbare, jag vet att du kan. Okej, nu ska vi klicka så snabbt på kan. Now it's going fast as fuck. Fast as fuck. Så, nu är vi igenom. Are we cool? It's a hole. Nah, hey. Does that mean we're cool? I'll find out. Jag precis grävde ett stort hål, så är det klart ett hål. Jump down, drop amulets. Nej, det gör jag nog inte så. Eller jo, det gör jag, för då får vi ljus. Okej. That would have been bad. Okej, så det var rätt bra att jag droppade amuletten. Jag gjorde ett rätt val i alla fall. Get to move on. Wow, parkour kingen 1337. Som vanligt. Så jävla klumpig. Men ändå en gosse vi tycker om. Everyone okay? Yep. I just slipped. Alltså jag ska typ försöka täcka över. Axel already does that. Typ försöka täcka över det där jag på armen om jag var henne. Let's get out of here. Just saying, för det där ser inte bra ut. Någon kommer ju upptäcka det förr eller senare. Stay close, boy. Stay with me, my little boy. Okej. Okay. Nu ska vi se. Damn. Så här ska man alltså vara en parkour king och bara Dang dang walla walla bing bang. Ooh, ee, oh, ah, that thing walla walla bing bang. We have to get out of here. Nej. What? We have to get out of here. We just got here. You don't understand. Nej, inte jag heller. This is a grinder. Oh. Så
Samuelsson försöker lägga fallskärmshoppare. This can't be good. What are you talking about? A grinder doing... What? A grinder down... What's a grinder doing down here? Not just any grinder. This is the craziest one I've ever seen. It has to be Soren's. Ja, vi var väl ändå i Soren's slott. Var vi inte det? Vem kommer nu? Vem kommer nu? Vem kommer nu? Ah, fucking creeper! Creepers! Okej, nu är det så här fighting-montage igen. Show me what you got with your sword in my... Åh, jag pilar. Hå! Hå! Dodge! Oh, fuck! Jag tror att det där var till för att skulle hända. Creepern typ hjälpte oss för att hitta en väg ner. Och hon banger för att gå i grinden, så... Jag får göra det själv i värsta fall. Just saying. Jag banger inte. Oh! Fuck, nej! Damn! Not good. Not good. Det där kunde jag inte hunnit fånga. Om det ens var möjligt att fånga det där så skulle inte jag lyckas med det i alla fall. Eftersom att jag inte gjorde det. Ja. You're going to jump, aren't you? Tuck and roll. Tuck and roll. Like the badass you are. Telltale Games presents. In association with Mojang. Det känns som att jag läst det här förut. Just sen. This one's mine. Okej, nu. Visa skillsen. På! Tomahawk chop. Oh, snyggt! Snyggt! Det där var bra gjort. Alltså utav Minecraft. Det var riktigt snyggt gjort. Vilket jävla sprintmontage. Det flyger djur överallt. Okej, nu räddar vi honom. Vad han nu heter. Jag glömmer alltid bort vad han heter. Jag kommer alltid reda på det. Jag kommer alltid på det sen. Dodge! Woohoo! Teamwork! You're asking for more? Han som knappt klarar sig själv. Men är han badass än den han är alltså? Wow! Jesse! Hey ugly! Watch out! Watch out! Det här är Matrix! Matrix style! Woohoo! Hey bonehead! I'm talking to you! Åh, ett till Matrix-referens. Dodge B! Woho! Yeah! That's the way the cookie crumbles. Och där står... han. Dodge, bitch! Ägd! Men fuck, mera spindlar! Jaha, det var småttingspindlar. Hold on! Vatten! Bara vanlig vatten! Ruben, wait up! Ruben! Kan inte Ruben fightas själv eller? Eller ja, jag förstår ju att Ruben inte vill fightas själv eftersom att han är ju faktiskt Superman. Så skulle han fightas själv, då skulle han ju faktiskt berätta. Alltså, då skulle han ju visa vem han är. Snyggt! Incoming! Oh no! Jesse! Incoming! Okej, okay, där gjorde jag sån där lyckat bara genom att dra lite spaken och sen så fick jag rätt direkt. Like a boss. Oh, that hurt. The amulet, it's over there. Ja, vi börjar närma oss. Oh, fuck. Nej. Save Emmett, save Ruben and Alex. Got to help them. What about the amulet? Jag fokuserar mina vänner framför en jävla amulett. Just saying. Get away from my pig! Ja, precis.
bort dig från min gris. Jesse, behind you. Oj, oj. Vatten igen. Oh, fuck. Oh, skydiving. Oh, yeah. Oh, yeah. Like a boss. Nu för att det var ett fail, men ja, jo, vi, ja. Spindeljävel, bort med dig. I don't want you on my face. Jag vill inte vara din Facebook-kompis. Nej, Ruben! Alla bockar ner i varsina hål. Vart leder de här hålen? Just lure it. Kommer ingen annanstans. Okej. Okay. Aj. Ruben kommer i alla fall till samma ställe som mig. Vilket är awesome. Okej, det där alla typ resurser som kommer ifrån alla monstren dödar. Det där stör mig på jättemycket. Att det sitter såhär gold och iron blocks. Där. Och där kom de. Alla kom tydligen till en sån här plats. Is everyone okay? Anyone seen Alec? Axel? Thorin's got to be close. Som sagt, mina vänner går före. Warney was right behind me up there. Hmm. Oj oj. Nu kommer han. Mosar någon. Standard. No, don't worry. I'm totally fine. Standard där mosar Lucas. Oh crap. I'm sorry. I knew you'd come for us. I just knew it. Ruben had his doubts. Meh. I owe you. Ja. Glad you're okay. You don't owe me. I will pay it back. I was most. You don't owe me. You don't owe me anything. Jävla hostas. There's something different about you, Jesse. Vadå? You're. Hold on. This is where all the loot gets sorted, right? That's exactly what it is. Vad skulle han säga till mig? See that? Things are starting to turn around. Axel, vad ska du säga till mig? Hallå? Axel. It was cool what you did up there. Tack. We stick together and we'll be fine. Mm-hmm. It's good to know you're not letting all. Feeling any better? Just subbing for you. Ah, a subscriber på YouTube. Thanks. I was worried it might. Thanks, Petra. Means a lot. Everyone's looking at you to. Jag skulle vilja fråga om mådde ännu bättre. Well, actually, maybe not everyone. Looks like it's still working. Mm. I'll just be real careful with it. Give it back, it's mine. Thank for grabbing it. Any sign of Sauron on there? See any sign of Sauron on there? Tänker inte göra någon typ av bråk eller någonting på grund av den jävla amuletten. He's close. Han kan få hålla in ett tag. Det är ju faktiskt inte min. Nog för att jag fick den, men ni förstår. Ni förstår vad jag menar. Oh fuck, superbatterier. Är det någon som har ett batteri? 9 volts batteri ligger. Go. Oh fuck. Men är det fight igen? Vad är det här för fightingspel? Har det här blivit tecken eller? Oh fuck. Okej, okay, visa nu vad det går för. Oh nice. Nice med svärdet där. Okej. Keep moving. Det där var ett ganska konstigt trick. Springer med svärde framför han. Oh fuck, jag tryckte inte på X. Axel, look out! Oh nej! Den där lilla spindeln mot honom. Eller lilla spindeln. Ja, den är inte så liten jämfört med vad de skulle se i IRL. Han är lite aggressiv. I've had enough of this! Running and monsters. Mm-hmm. That's the way out. Ooh. Wait. Look. An end portal. Det betyder att vi kommer gå till det enda. Det betyder att vi kommer att bråka med Enderman. Och oh, fuck. Ender Dragon. Jag tror jag faktiskt. In your face, monster.
Ja, de bara står bak och jublar. Bara, wow, visa vad du går för. Jesse. Okej, okay, spring till enderporten. Och... hoppa ner nu då, hoppa ner nu då. Kom igen, oh, där bryter vi avsnittet. Burn allihopa. Nej, men det har faktiskt gått 20 minuter nu. En episod brukar ligga på 20 minuter. Så, vi får tyvärr se hur det går i the end i nästa avsnitt utav Minecraft Story Mode här på min kanal. Och till nästa gång, för det har varit så sjukt bra. Och jag vill inte glömma att gilla, dela och prenumerera, som jag faktiskt glömde nämna för. Men som sagt, har det så sjukt bra, så hörs vi nästa avsnitt. Tack och hej, lera på sig. Booyah. Klättra då din lilla sak. I don't like that thing.